Välkommen in i mörkret. Jag heter John Ivy de Lindqvist. I början av nästa år utkommer jag med en ny bok. Låt de gamla drömmarna dö. Där jag har samlat ett antal av de hemska bilder som trängs i mitt huvud och kräver att få bli berättelser. Men där finns en hel del annat också. Lite smått och gott för alla och en var. Där finns till exempel flera av de sketcher som jag skrev till en tv-serie som heter Röjter och skog. Som aldrig blev inspelade, men som tycker jag tillhör de allra roligaste jag skrev. Där finns mitt sommarprogram från 2006. Och där finns ett antal texter som jag tidigare bara gjort på scen. Men som här publiceras i bokform för första gången. Men framförallt är det berättelserna. Kvinnan som allt sedan hon var liten flicka förföljts av ett tuggande ljud som hon vet är ute efter henne. Pojken som blir förälskad i en flicka som inte finns. Och de två grabbarna, vännerna, som sitter i skogen och eldar telefonkataloger. Tills en kväll en man kommer till deras läger och ger dem en pistol. Och vad det gör med deras vänskap. Ansiktsburk. Om hur författaren John Ivy de Lindqvist bryts sönder under Göteborgs filmfestival av sina egen påhittade spöken. Och fortsättningen på Låt den rätte komma in. Låt de gamla drömmarna dö. Som nog är den finaste kärlekshistoria jag har skrivit dessutom. Oscar och Eli från Låt den rätte komma in är bara bipersoner. Men man får veta hur det går för dem i alla fall. Ja, jag hoppas verkligen att ni kommer tycka om den här boken. Någonstans så står det skrivet att den som lever får väl se.